Hvør bäst av tycker på? Jag har inte det. Jag vill inte själv sagt att det var Bárður. Jag vill gärna säga att det är han. Jag vet det är det. Vi spelar inte samma position. Det är synd jag vet inte. Näck kommer upp på el och så. Jag vet inte. Jag håller själv att två är starkare, kvikare. Och då dår också bättre värja än det. Det är som att hålla det som kurva att dreja sig om. Att värja och kvikor. Kanske också då sen skjuta, men här är det kanske sen bäst. Här är det kanske sen bäst. Dribbling och så att offensiva här står bättre, har jag sagt. Och nu ska du spela med Teir ur havnen. Är det inte Eströtne bättre än Teir havn? Ja. Om vi tittar efter fjör så spelade vi Føroyaleikir och Teir och här vann vi båda dessa här samförande. Och hur är det vi i sådana capping av Føroyaleikir? Jag vet inte, det är största upplevelse alltid att släppa spela för Ravni och vad så kan vi då? Det som i fjör, vi var nog gott i fjör som han säger, det var det ströre. Så hoppas att det kommer samma utslag hem och gör.